grattis till andra chansen. Tack, vad roligt. Men hur känns det att du inte gick till final direkt? Det är klart att man hade velat gå till final. Såklart. Är du besviken? Nej, besviken är fel ord liksom. Det låter så jävla dark liksom. Nej, det vill jag inte säga att jag är. Det är bara egot som steppar in där. Bara, det är klart att du går till final. Men jag kom till andra chansen. Liksom. Men blev du förvånad över det? Absolut inte. Lite ödmjuk är jag liksom. Så. Sen så kan jag säga att jag ville till finalen. Det blir trall. Men det är klart. Ja. Men tror du att liksom, tittarna inte riktigt förstod nummer? För vi har ju pratat lite om det tidigare i veckan. Att du inte var helt säker på hur du skulle gå hem och sådär. Ja, ja. Och det är det jag menar liksom. Och det var en risk som jag valde att ta. Och jag stod fast vid och backar upp. Och Kommer du ändra någonting till andra chansen då? Står du sen. Jag måste fråga, du kom ju in lite senare än de andra här. Vad har du varit? I need to get dressed. Jag har en klänning och så ska jag liksom såhär på mig liksom. Just det, du har ju bytt om helt här. Nej, men det är inte bara det. Jag kramar folk på vägen. Det är det som tar längst tid liksom. Ja, då förstår jag. Men du, vi har ju skrivit tidigare ikväll här om kritiken mot ditt framträdande. Den här bilden med kvinnan som slår med väskan. Jag vet, du kanske inte hunnit läsa om det här. Nej. Men den här kvinnans son har ju då varit kritisk mot att den här bilden liksom återanvänds och sådär. Hur ser du på det? Ja, då säger jag att det var med all välmening liksom. Det är viktigt att veta liksom. Det är en hyllning till en väldigt stark kvinna. Och jag kan inte säga mycket mer än så. Att det, liksom, det var av kärlek som jag gjorde det liksom. Så att det är viktigt att veta liksom. Sen så respekterar jag absolut det liksom. Men hans son har ju sagt att han vill att du ska ändra numret till nästa gång. Skulle du kunna tänka dig att göra det? Ja, vi får se. Eftersom att jag fick reda på det här nu. Ja, precis. Du får fundera på det. Så. Ja. Jag får fundera på det liksom. Okej, men det har varit en dramatisk dag. Din låt läckte ut och sen fick SVT ta beslut och sådär. Hur har du liksom, har du hängt med här? Ja, men det är så kul. Jag hade liksom inte någon aning om något i det här. Nej, du håller utanför dramatiken. Vad skönt. Okej. Men hur kändes det när du stod på scenen då inför hela den här publiken? Det kändes bra. Nervös som vanligt liksom. Jag är alltid nervös och så, tror du ej. Ja, du har ju sagt tidigare att du var livrädd för att stå på scenen, men det kändes bra ändå. Det kändes bra. Ja. Hur kommer du fira ikväll då? Jag vill vara med mina vänner och min familj och de som jag jobbar med. För det är så otroligt många som har jobbat med mig på det här numret och stöttat och liksom har varit med och delaktiga liksom. Så att idag, ikväll så ska de få kärlek av mig liksom. För jag har fått så mycket kärlek så jag är helt sjuk liksom. Ja, men kommer vi se dig på efterfesten? Måste vi göra. Jag har en efterfestbrud liksom, I don't know. Men kanske ikväll då? Vi hoppas i alla fall, vi vill se dig där. Kom dit. I will. Tack så mycket, Lorena.